Välkomna allihopa till en ny video utav den här serien Vägen till Cristiano Ronaldo. Det är alltså serien där jag ska försöka samla ihop pengar för att få Cristiano Ronaldo så att han kan komma in i mitt Serie A-lag. Och vi ska börja den här episoden med en del packs, och jag vill först och främst tacka alla era kommentarer, alla era hälsningar, för jag fick ju corona som ni vet, och om ni inte vet det så är det min video egentligen som jag hade lagt upp tidigare. Jag fick corona och jag var borta 2 veckor, jag var riktigt, riktigt dålig och kunde inte göra någonting, kunde tyvärr inte lägga upp någon video, så jag hade ingen ork för att göra någonting. Så den här videon kommer vara, kan man säga, 2 veckors videos ihoptryckta i en video. Tyvärr ingen live kommentar för jag spelade in det här innan, men det strulade lite till med min facecam. Och när jag spelade in de 3 andra, alltså för jag brukar spela 3 matcher liksom, och de 3 sista matcherna den andra veckan, det spelade jag när jag faktiskt började förbättras på min corona, men jag hade ingen liksom ork att kommentera. Så det blir en lite post-commentary, men det får vara så den här gången, och så får vi tillbaka med ett live-commentary till nästa gång. Och i den här videon, så som ni såg kanske i den första videon, så håller vi på att spela de här 5 första matcherna för att se vilken division vi ska hamna i. Så vi har fortfarande inte spelat klart dem, och det är det som vi ska gå igenom idag. Och jag tror det här är alltså 3:e matchen. Och ni kan se den här killen, han spelar väldigt bra. Det som jag gillar är med mitt lag, det är egentligen Buffon. Han har, jag vet inte, 90 eller 91 i positioning. Han står ju liksom rätt väldigt mycket. Det är liksom det som är det bästa med Buffon. Han brukar stå liksom rätt. Men vi tidigt i denna matchen spelar bra med Zlatan och sätter 1-0. Och vi försöker pumpa på med massa mål här, och Zlatan är ostoppbar. Tyvärr så, nu när jag sa det så så räddade hans målvakt i alla fall en räddning. Men ni kan kolla det målet där. Alltså Zlatan är ju så himla fantastiskt bra. Zlatan, Sveriges kung, världens bästa spelare. Nej, jag skojar bara, men ni fattar. Jag har ju honom som min anfallare, och jag älskar ju Zlatan som ni vet. Och han fungerar riktigt bra för mig, och det står 2-0 i det här, och vi är väldigt nära på att sätta dit massa mål. Inte den bästa spelaren som jag har mött, absolut inte. Och ja, vi nästan leker med honom här. Zlatan återigen vänsterfoten, och det står 3-0 redan innan andra halvlek börjar. Och han trycker på, inte så bra avslut tyvärr. Och Buffon håller i nollan ändå, och han får massa lägen här, och jag vet inte vad som händer. Just det, han träffade stolpe, det var ju det som det var det synd om honom. Och här som ni ser, vi får faktiskt ett frisparksläge. Självklart, har man Zlatan så går man för skott. Och det var det sämsta jag har sett alltså. Här gör jag ett misstag, och ja, han skjuter rätt på min Buffon. Så det var ju lite dåligt av honom, det avslutet. Han borde ha gjort mål, eller på något sätt i alla fall vinklat in bollen annorlunda och inte skjuta på Buffon. Vi vinner en straff här, och självklart ingen annan än Zlatan Ibrahimovic siktar mot det högra krysset, och jag sätter den 75 minuten, och det står 4-0. Och ni kan se här, han har fått nog, han har blivit zlataniserad. Vi köttar sönder honom. Zlatan 10,0 i matchrating från den här matchen. Och det som jag var lite så här förvånad över är att Vidal var tillbaka till Inter. Det hade jag ingen aning om. Jag tror den här killen hade Vidal, och det var så jag såg det. Så jag tänkte, va? Men han måste jag ju skaffa till mitt Serie A-lag. Så började jag kolla lite, och han var inte alls dyr, och han är ju en helt komplett spelare och mittfältare, så det är ju fantastiskt bra. Här kan ni se jag spelar mot, jag vet inte, något Bremen FC, och han har ett bronslag, och jag tänkte, men det här var ju ett riktigt dåligt lag. Och sen ser jag här att han pausar, så fort vi börjar matchen så pausar han, och jag tänkte, det här måste ju vara sådana här personer som på något sätt ragequittar tidigt i matchen, och det räknas inte, jag vet inte hur det funkar. Så jag vill inte låta honom få liksom pausa, så jag försöker spela bollen safe här bak. Och det gör vi ungefär 4 minuter tills Smalling gör en riktigt fattig pass, och den går ut, och vad tror ni han gör? Ja, men självklart så ragequittar han. Men jag fattar inte vad det här är för typ hacks, eller vad de sysslar med och försöker få pengar eller något. Jag vet inte vad det här är för sätt, men det här har funnits på så många FIFA så länge jag kan minnas i alla fall. Riktigt störigt. Så den matchen räknas ju inte med.
Här möter vi nästa spelare och han har ju ett Serie A-lag, så det är många som kör med Serie A-lag och Serie A-spelare. Det finns en hel del som är bra och billiga, så om ni inte har något sånt lag så rekommenderar jag absolut att göra ett Serie A-lag. Vi gjorde en fin fint här med Zlatan, en heel-to-heel, lyckas faktiskt inte sätta dit den här bollen. Och vi trycker på den här spelaren, 26 minuter har han ändå lyckats hålla emot och det står fortfarande 0-0. Buffon med en fin räddning där. Bernadeschi försöker spela det till Zlatan, Zlatan med vänsterfoten och det är så man alltid ska göra. En rekommendation för att göra mål, ni ska nästan alltid sikta bollen mot bortre stolpen. Så går ni mot höger sida så ska ni sikta bollen mot vänster, går ni på vänster sida ska man sikta bollen mot höger. Självklart ska man beakta också vilken är den starkare foten. Men ibland så chansar jag att jag går för den svagare foten. Och här kan ni se han gjorde ett mål som störde mig riktigt mycket. Det var min mittbacke en cool och han bara liksom stod still där. Jag försökte trycka cirkel, alltså det är egentligen att rensa. Och det han gör är att han försöker liksom bryta ingenting. Alltså gå tillbaka och kolla på det här. Det gjorde mig riktigt sur. Och jag hatar när mina mittbackar gör ett riktigt dåligt misstag. Här kan ni se ett riktigt fantastiskt mål från Kessié. Ingen touch, ingenting, skjuter stenhårt upp i krysset. Fantastiskt. Jag gillar Kessié jättemycket på detta spelet. Det som är lite synd är att han har inga superstats. Det som han är jättebra på är att han har liksom pace och han har uthållighet. Men i alla fall hur som helst, vi ska prata om den här matchen. Hans Cantona sätter dit den sent i matchen och självklart gör jag så att jag håller bollen. Det står 3-2 sent i matchen, jag tänker inte ge honom en chans. Så jag passade runt där faktiskt tills vi vann. Sen var jag i transfermarknaden, jag försökte leta efter någon mittback och kolla vad finns det för mittbackar på Serie A som vi ska köpa. Och ja, sen såg jag den här stenen här, Koulibaly. Alltså den här killen är riktigt tjockis. Han har bra pace, är stark. Honom måste vi ha, men han är ju svindyr. Jag har inte råd med honom. Men det, jag gör ju lite min sån här forskning. Jag kollar lite vad det finns för spelare, vem vi ska samla på, för vi har ju inget superlag om man säger så. Men hur som helst, vi går in i nästa match. Vi möter den här killen, återigen Serie A-lag. Och han har Muriel där. Och han är ju så himla snabb, Muriel. Får inte tag på honom. Jag trodde faktiskt att han började matchen med ett mål där i 8 minuten. Så det var jag riktigt glad över att vi lyckades försvara. Bernadeschi här försökte chippa målvakten. Misslyckades, men det är redan i 43 minuten. Så det har varit svårt att få in ett mål på den här killen. Ända tills Zlatan nickar in den bollen. 1-0. Och ja, jag tror, nej det var nog inte den här matchen, men 1-0 tar vi. Och ja, han försöker ju trycka på här. Jo, det var visst den här matchen. Han byter in Son, så var det ju. Han byter in Heung-min Son och han är ju så himla OP. Han köttar sönder mig. Den här Son, han mördade mig helt och hållet. Efter att kunnat hålla en hel halvlek emot hans anfall så byter han in Son på lånekort och så står det 2-1 just nu. Det är 60 minuter och vi försöker göra allt vi kan för att försöka göra mål och så. Bernadeschi i vänsterfoten, jag tycker att han borde ha gjort mål där och jag stör mig när de missar sådana lägen. Det är hans vänsterfot så det ska inte vara liksom någon ursäkt. Och här Heung-min Son, han gör däremot inga misstag som Bernadeschi. Sätter dit en enkelt, alltså han är ju så grym. Så har ni ett Premier League-lag, köp honom snälla någon. Det hade jag gjort med ett Premier League-lag. Det som är bäst med honom det är att han har 5-star weak foot, alltså 5-stjärn i vänsterfot. Det är ju fantastiskt bra att kunna skjuta med både höger och vänster. Vi kan se vi redan i 87 minuten. Jag försöker vinkla in bollen här. Jag lyckas på något sätt få bollen till Zlatan och sätter dit 3-2. Men väldigt sent i matchen. Och vad tror ni han gör? Jo, han gör exakt det som jag gjorde faktiskt i förra matchen. Han håller i bollen och jag kan inte klandra honom. Jag hatar när det händer, men jag förstår varför man gör det. Man vill ju inte släppa in. Så han vinner det. Och som ni kan se, jag visste inte att man fick så mycket coins. Jag blev placerad på division 3 och så fick jag 89 000 coins. Och jag blev så chockad. Jag tänkte, va? Jag fick så mycket coins. Vi måste ju göra någonting med det här. Och vad tror ni jag gjorde? Självklart. Jag försökte förbättra min backlinje. Jag kollade efter Koulibaly. Kostade runt 44 000 när jag skulle köpa honom. Så vi har mitt lag som ser ut så här. Och jag tänkte, Nkoulou, han måste ju bort. Han är störande. Han gjorde ett fel och jag tolererar inte det där. Så jag slösade mina pengar för ett nytt lag.
och det nya laget ser ut så här. En helt ny backlinje jag köpte in, Vidal, bra mittfält, och jag tänkte nu måste vi kunna hålla backlinjen och hålla nollan, för jag gillar när vi är en buss. Jag är som Mourinho. Vi ska vara den där bussen som stänger igen allting. Och jag bytte faktiskt målvakt till Donnarumma, för jag gillar Donnarumma, i alla fall på det föregående FIFA. Och det jag gör är att jag brukar byta in Müller i början av matchen istället för KC och sätta honom på cam. Men nu så spelar vi de här tre sista matcherna i den här episoden. Det är alltså, kan man säga, den andra videon som jag har satt ihop i den här videon. Och vi spelar i division 3, och om ni kollar på klockslaget, det är 50 minuter. Jag har inte lyckats få bollen ännu, och han har bollen hela tiden. Och jag tänkte, alltså det är så svårt i division 3, jag har ingen chans. Och han är så duktig, och här han tunnlar mig, alltså. Kolla in hur de spelar, ingen chans. 7 minuter har gått av matchen, jag får inte ens kontrollera bollen. Det här var min första pass alltså, som jag gör i hela den här matchen. Och ja, och så han sätter dit bollen innan jag ens kunnat få bollen. Och när jag spelar mot liksom en bra spelare och inte vet vad jag ska göra och inte kommer förbi hans backlinje, jag är den som spelar ut på kanten och gör massa inlägg och hoppas på liksom det bästa. Här kan vi se Müller gör en fint skottfint. Jag fattar inte hur det liksom gick igenom, och han sätter dit 1-1. Jag var så glad. Jag var så glad, för det är division 3 och det var så himla svårt. Och här var jag jättenära på att göra 2-1, men egentligen matchen slutade bara 1-1 och jag hade knappt några chanser. Och det är så svårt tycker jag i division 3. Jag har tyvärr inte tid liksom att bli bra på detta FIFA. Jag kan inte spela så mycket. Jag har så mycket annat förutom det här med YouTube, så det är lite störande att jag inte kan lägga tid på FIFA, för jag tycker ju om FIFA. Men jag gör så gott jag kan och jag vill göra ändå content. Och det jag ville, nu gick vi in i andra matchen i division 3, och det jag ville undvika, det är att samma sak händer igen. Jag vill inte att han ska sätta ett mål tidigt i matchen och att vi får spela från underläge. Och vad tror ni händer? Självklart. Jag lyckas återigen, exakt samma som förra matchen, inte få tag på bollen. Han behåller bollen ända fram tills han gör mål. Och det är så störande att spela i en bra division där jag inte själv så bra och spela från underläge. Det är ju liksom den värsta mardrömmen, kan man säga. Och han öser på ordentligt, men vår backlinje denna gången höll igen. Och vi spelar fint ut här. Återigen, som ni ser, jag vet inte hur jag ska komma förbi hans backlinje, så jag bara gör massa inlägg och hoppas liksom att bollen studsar på något konstigt sätt till mig. Lite tur av, helt ärligt, så det ska jag inte ljuga. Och ni kan se, det är redan i 74 minuten, inte så mycket highlights från min sida, och han är så nära på att sätta dit 2-0, men tack och lov Donnarumma, riktigt bra räddning, och han får återigen ett läge, och Donnarumma med återigen en mycket, mycket bra räddning. Han är riktigt bra, den här Donnarumma, och jag gillar honom jättemycket. Därför står det 1-0, och i 81 minuten, på något sätt vet jag inte hur jag fick in den här bollen, Bernardeschi på volley och gör det med höger fot när han är ändå vänsterfota. Så allt oddsen var emot mig och jag lyckades på något sätt få in 1-1. 89 minuten, och jag släpper in. Och det är så störande. När jag försökt hålla igen ordentligt i hela matchen, så sätter han dit ett mål i 89 minuten, och jag förlorar den här matchen. Så jag är lite surt, och ja, jag kan inte klandra mig själv. Alltså, liksom, jag kan inte tycka att jag spelade dåligt, för att han spelar ju så bra. Jag har ingen chans att mot de här jättarna i division 3, 2, de är riktigt, riktigt bra. Och så kollar jag lite här, vad är det för rating man ska ha, eller jag vill inte bli relegerad ner till 4 och division 5, utan jag vill liksom ändå behålla min plats i division 3. Så det är lite surt, jag är ändå liksom vinnarskalle, jag vill ju vinna allting. Men ja, man får bara gilla läget. Och vi kan se här, vi spelar nästa match i division 3. Vi möter detta laget också. Och ja, det här var lite annorlunda story. Här började vi mycket bättre än de andra matcherna i division 3. Milinkovic-Savic sätter dit 1-0 tidigt in i matchen. Zlatan här får ett läge. Jag fattar inte vad som hände där. Men vi lyckas inte sätta dit 2-0. Han får ett bra läge här. Jag tror det var Neymar. Men Donnarumma kommer med en fin räddning. Och här försöker jag återigen bara lägga in massa bollar in i straffområdet. Göra det liksom jobbigt för honom med inlägg. Och när jag inte vet vad jag ska göra, då gör jag massa inlägg. Så är det bara.
Och denna gången gick det, och därför lyckades vi få in 2-0. Och jag vet inte här hur jag fick in det här målet med Zlatan. På något sätt han knuffar iväg hans spelare. Och vi vinner ändå den här matchen med 3-0. Och jag var så glad över det. För att det var division 3, det var första gången jag liksom vann ändå i division 3. Så det ska jag vara ändå riktigt stolt över. Så 3 matcher i division 3. Riktigt svåra motståndare. Vi spelar lika på en, förlorar den ena och vinner den tredje. Så det var jag ändå glad över. Sen fick jag ju massa såna här packs på grund av att man får massa objectives. Men det var inte någonting bra. Jag trodde jag fick Courtois här, men det var någon pajas från, vad är det heter, Wolfgang kanske, det laget från Bundesliga. Och sen var det övriga spelare här som, ja, inga bra spelare helt enkelt, om jag ska vara helt ärlig. Så det var ingenting viktigt. Jag öppnade alla packsen, ingenting viktigt. Men det var i alla fall matcherna för den här videon. Men jag ville även informera att jag spelar vid sidan av lite squad battles. Och det är egentligen bara mot datorn. För att försöka få lite rewards. Och jag fick lite packs här, lite coins. Och det är för att jag ska kunna försöka få mer coins än det som jag spelar in på YouTube. Och jag fick tyvärr ingenting bra i packsen. Så det var ju lite surt. Men jag försöker samla på mig pengar. Men eftersom det är mot datorn så spelar jag inte in det. Det är liksom inte intressant. Ja. Det var i alla fall det, och laget som jag har just nu, det ser ut på detta vis, och jag har även Müller i bänken. Och det var så den här episoden slutar. Nu har vi kommit till slutet av den här videon, och jag vill även tacka för att ni kollar på mina videos, för nu kommer jag lägga upp vinnaren utav FIFA 21. Jag har redan lagt upp vinnaren på min story på Instagram, så följer ni mig inte där så tycker jag det är dags att göra det. Så det jag gör nu är att jag visar egentligen min story på Instagram, så det är bara att kolla den i slutet, annars är videon över. Jag hoppas att ni tycker om den här serien. Nu har jag blivit frisk från corona, så veckovis uppladdning borde komma nu. Snälla stötta mig på den här serien. Om ni tycker om det, lämna gärna en tumme upp och lämna gärna någon kommentar, så kan vi, så chattar jag tillbaka. Jag skriver tillbaka självklart till varenda kommentar. Skriv någonting och jag svarar. Så hoppas jag att vi syns i nästa video. Ha det gott allihopa. Så allihopa, jag kommer nu att dra vinnaren av FIFA 21. Det var bara faktiskt 2 personer som svarade rätt på tävlingen. Det är alltså Isak och Jesper. Så det kanske var lite för svårt, men hur som helst, det är någon av er som kommer att vinna FIFA 21 nu, för ni svarade ändå rätt. Och jag tänker att vi ska lotta med en krona, eftersom det är bara 2 personer. Vi gör det mest enklaste sättet. Jag tänker att Isak, du får den här Carl Gustav här med kronan. Och Jesper får här sidan med 3 kronor. Nu ska jag försöka flippa det här då med en hand. Lycka till! Lycka till då, Isak och Jesper. Så får vi se vem som vinnaren blir här. Wee! Åh, det blir... Vad är det? Jag ser inte. Carl Gustav! Det är alltså Isak som blir vinnaren. Grattis Isak! Bra jobbat på att hitta alla guggor på tävlingen. Och tack till alla som var med. Och jag ska till nästa gång kanske inte göra det så svårt. Men grattis Isak säger vi i alla fall. Jag kommer skriva till dig DM på Instagram, så ska du få ett helt nytt FIFA 21. We'll be right back.